2021 eller 2022? Hur mycket är 24% av 750? Så jag skriver metod 1. 1 där. Men innan jag gör metoden så skriver jag här. 750. 24% av 750 kronor. Så har vi hela är 750 kronor. Och andelen är 24% eller 0,24. Så andelen skriver jag här. Så metod 1. Jag använder den här triangeln för metod 1. Så är jag. Den som jag ska räkna är delen. Den som jag ska räkna. Så har vi delen. Är lika med. För att räkna delen. Så vi multiplicerar hela. Med andelen i procentform. I decimalform. Andelen i decimalform. Så hela är 750. Och det passerar med 0,24. Så får vi 750 multiplicerar med 24. Så får vi 0,24. Får vi 180 kronor. Ska titta en gång till. 750 multiplicerar med 0,24. Och jag råkade skriva 24 i början. Så jag tänkte att kanske jag har gjort det. Men det var det. Ska vi titta på metod 2 nu då? Kanske jag kan säga att skillnaden mellan metod 1 och metod 2 är att metod 1 är lite mindre att göra. Men om ni kan inte det så naturligtvis ni måste veta det metod som ni kan. Så till exempel 100% motsvarar 750 kronor. Och 1% av den motsvarar 7,5 kronor. För att få 24% av den så vi måste multiplicera 7,5 med 24 kronor. Nej, förlåt. Det var dumt. Multiplicera 7,5 kronor med 24. Då får vi 180 kronor. Så. Som ni ser, det finns lite mer att göra när det handlar om metod 2.